4, 3, 2, 1. Kör! Lite höger här nu. Och sen lite höger. Höger och vänster. Och sen höger igen här nu. Och vänster, vänster, vänster. Och så sen lite vänster upp här nu. Vänster, vänster och höger. Höger, höger. Höger, höger. Bra. Och lite vänster efter grön. Vänster efter grön. Ja då. Och höger, höger, höger. Och upp, upp. Och vänster, vänster. Och höger. Och vänster, vänster, vänster. Och vänster igen. Och vänster här nu igen. Vänster, vänster, vänster. Och höger här nu, höger. Höger, höger. Höger, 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 höger. Och vänster här framme. Ja. Och höger upp här nu. Och höger igen, höger igen. Och vänster upp, vänster upp. Och rakt och sen höger. Höger, höger, höger. Och rakt. Och höger. Och lite, lite höger. Och höger igen här nere nu. Ja, och vänster upp här nu. Vänster upp. Ja. Och höger. Och lite vänster och sen rakt och sen höger där framme. Höger, höger, höger. Och sen höger, sen kommer vänster i vägskäl asfalt. Över krönet, sen vänster i vägskäl asfalt här nu. Ja. Och sen vänster här framme. Och vänster igen här nu. Och höger, höger, höger. Och vänster. Och sen kommer en höger med betong inne. Och brålar ytter. Här kommer den. Ja, och vänster ner här nu. Och höger här nere. Höger här nere. Och vänster, vänster. Och sen höger. Och sen kommer höger i vägskäl sen. Vänster, vänster, vänster. Ja, vänster igen, vänster igen, vänster igen. Och höger upp här nu, höger upp, höger, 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 höger. Och vänster, vänster. Och sen höger här framme sen. Höger. Och höger här framme med. Och sen höger upp här nu. Höger upp. Och sen vänster, vänster, vänster. Och sen höger här nere, nere nu. Höger. Och sen vänster upp här nu. Vänster upp. Vänster, vänster, vänster. Och sen vänster här framme nu. Vänster, vänster. Och höger. Och vänster, vänster, vänster. Och höger. Och vänster igen. Vänster, vänster. Och höger upp här nu. Höger upp. Höger, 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 höger. Ja, och höger igen här nu. Höger, höger, höger. Höger, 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 höger. Och vänster här framme. Vänster, vänster. Och rakt och vänster. Vänster, vänster. Vänster, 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 vänster. Och lite höger. Och vänster, vänster. Vänster, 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 vänster. Och höger, höger. Och vänster. Vänster, vänster. Vänster, vänster. Höger, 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 höger. Och rakt och sen vänster upp här nu. Vänster upp. Rakt och höger, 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 höger. Vänster, vänster, vänster. Vänster, höger, höger. Höger igen här nu, höger. Och vänster. Och lite höger och lite vänster. Och sen höger igen. Höger. Och vänster, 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 vänster. Vänster på, vänster på. Och rakt. Rakt, rakt, rakt. Höger här nere, höger. Höger, höger. Rakt över krön, sen vänster.
Vänster, vänster. Vänster. Och lite höger. Och sen höger igen här borta nu. Höger igen här borta nu. Och höger igen och sen vänster. Vänster, vänster, vänster. Och höger upp här nu. Höger upp. Höger upp. Vänster, vänster, vänster. Och höger, höger, höger. Höger igen här nu. Höger upp. Höger upp. Och höger igen. Höger över kön. Och höger, vänster, vänster här nu. Och lite höger. Och höger igen, höger igen. Och vänster här nu framme. Vänster, vänster. Och lite höger och sen mål.